Nadine Hägersson och jag ska läsa Den lilla sjöjungfrun och prick. När Ariel fortfarande var en liten sjöjungfruflicka var det bästa hon visste att simma och leka med sina vänner. Blunder, den lilla fisken, var Ariels bästa vän. Han brukade alltid simma vid hennes sida. Men Ariel hade en annan vän också. Någon som var mycket större. Det var en liten val, en späckhuggare, som hette Prick. Prick älskade att leka med Ariel och Blunder. Och det allra roligaste han visste var att simma efter en boll och hämta den. Prick skyndade sig alltid tillbaka till Ariel för att lämna bollen han hämtat. Men tyvärr var han lika klumpig som han var ivrig. Och han brukade ofta simma mot saker och misstag. Den här gången stötte han emot ett gammalt sjunket skepp. Åh, ser du för Prick, ropade Ariel. Du kan göra det illa. Men Prick var ung och stark. Han hade inte skadat sig det allra minsta. Han var fullt upptagen med att försöka ta upp den lilla bollen och sen stora den. Oj, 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 sa Ariel. Det behöver ju en mycket större boll som är lättare att hämta. Ariel simmade så fort hon kunde till pappa kung Triton och visade bollen till honom. Den här bollen är alldeles för liten för att Prick ska kunna leka med den. Kan du göra den större, frågade hon. Kungen skrattade och sa, det är klart jag kan, lilla vän. Och Triton tog fram sin magiska träd. Prick blinkade till av förvåning när färgsprakande stråle sköt ut träden och fick bollen att växa. Ariel tackade sin pappa och sa, sätt för killen, nu leker vi. Och så kastade hon iväg bollen så långt hon kunde. Men hon såg sig inte för utan hon visste om att den kastade den bollen rakt på en liten krabat som hette Putte. Och det var en liten krabba. Putte var den vresigaste av alla bonde i havet. Och ingen visste varför han alltid var så sur och tjurig. Ariel trodde att det berodde på att han inte hade några vänner. Och Blunder trodde att han inte hade några vänner just därför han var så sur. Men en sak var säker, det var att en liten krabba med otur. För Ariels boll slog ner rakt i huvudet på honom med en duns. Oj då, sa Ariel, förlåt Putte, jag borde ha sett mig för. Men Putte var inte på bra humör att ta emot ursäkter. Du retas med mig bara för jag är liten, skrek han. Men jag ska nog hämnas, Ariel, även om det blir det sista jag gör. Så slang den argsinta lilla kamraten in i ett hål i gamla skeppet. Strax därefter, när det lekte för fullt, hamnade Prick en gång i knipa på grund av en klumpig iver. När han gav sig iväg efter bollen såg han inte kung Triton utan råkade snärta till honom med skärten. Stöten var så hård att kungen tappade sin träd. Han blev så arg så att Prick inte fick märka träden. Fyrade en magisk stråle in i det gamla skeppet. Prick försökte be om ursäkt så gott han kunde. Men kungen var så mycket irriterad på honom och röd. Du borde skämmas, unge man. Du måste vara den slarvigaste och klumpigaste varelsen i hela havsriket. Ge dig iväg härifrån och kom inte tillbaka förrän du har lärt dig föra dig ordentligt. Stackars Prick. Han hade aldrig blivit utskälld av någon förut. I synnerhet inte av en kung. Prick vände sig om och började sorgsigt simma därifrån. Ariel tyckte så synd om honom så hon såg honom försvinna. Varken Ariel eller hennes pappa lade märke till att de blev iakttagna av ett par jättestora, ondskefulla ögon inifrån hålet i skeppet. Senare på eftermiddagen gav Ariel sig iväg för att leta efter sin vän Prick. Hon hoppades att kunna muntra upp honom lite. Hon letade efter Prick överallt. Men han syntes inte till någonstans. Plötsligt när hon simmade förbi ett gammalt sjunket skepp stack en jättelik klo ut och grep tag i henne. Hjälp, sluta, släpp mig, skrek hon. Men det fanns ingen i närheten som kunde hjälpa henne. Strax därefter gav sig Blunder iväg för att leta efter Ariel. Hon hade lovat att möta honom vid ostronbanken. Och då hade inte kunnat komma dit. Nu började Blunder bli orolig. Ariel, Ariel, var är du, ropade han. När Blunder simmade förbi gamla skepp tyckte han att han hörde en röst inifrån. En av rösterna var väldigt högljudda och lät mycket arg. Ariel
Arre där inne viskade Blunder och började sedan sakta, mycket försiktigt simma in i gamla skeppet. Där inne fick Blunder till sin förvåning sin jättelik krabba som stod och skrek åt Ariel. Och krabban hade låst in lilla sjöjungfrun i en bur. Men medan Blunder lyssnade gick det plötsligt upp för honom att den jättelik krabban i själva verket var en sura versie Putte. Hjälp, tänkte Blunder. Jag undrar vad som har ätit som har fått honom att växa så snabbt. Putte var verkligen rasande. Du får stanna här all framtid, sa han till Ariel. Jag är trött på dig och dina fåniga vänner. Jag ska inte ens ta en promenad i lugn och ro utan att någon trampar på mig eller knuffar till mig. Men Ariel var också arg. Om du inte släpper ut mig omedelbart kommer min pappa att ge dig en knuff som du aldrig kommer glömma, Putte. Oj, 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 tänkte Blunder. Det här ser inte bra ut. Det är bäst att jag hämtar hjälp med detsamma. Blunder simmade därifrån så fort han kunde och letade överallt på havsbotten tills han fick. Till slut fick syn på Ariels pappa. Eftersom istället ropade han, ni måste följa med. Omedelbart. Ariel blev fången av krabban Putte som har vuxit och förvandlat sig en fasanfullt jättelikt odjur. Kung Triton hade en lilla krabban Sebastian som kunglig hov och prostitutör som simmade mot Blunder tillbaka till skeppet. Och rasande kungen ropade hotfullt till krabban med en dundrande röst. Släpp min dotter ett odjur. Eller kom ut och slåss. Sebastian blev förstås orolig. Åh, var försiktig, majestät, sa han varnande. Sebastian hade en anledning att oroa sig. För plötsligt stack en jättelik krabbklå ut ur skeppet. Och grep tag i kungens arm. Och höll fast den. Kung Triton blev så överraskad så han tappade sin magiska spel. Den rasande jättelika krabban slet sig ut åt treudden. Och riktade den mot kungen och skrattade. Nu är den stora och mäktiga kungen kanske inte så stor och mäktig längre. Skulle ni vilja veta hur det hans, att han var liten och obetydlig. Men krabban sköt iväg en magisk stråle mot kungen och trots allt ganska smart. Och räknade snabbt ut hur man skulle använda träden. Och Blunder och Sebastian flämtade skräckslagna till när det fick sig fasat fick av kungen att börja knipa. Den pyttelilla kungen som var lika liten som Sebastian var tvungen att leta upp ett gömställe bakom Tuvas sjögräs tillsammans med Sebastian. Under tiden skyndade sig Blunder in i skeppet för att Ari berättade för Ariel vad som hade hänt. Ari blev rasande och slet och drog i burgallret. Men hon kunde ändå inte komma ut. Blunder, vi måste göra något som. Skynda dig, säg till pappa att vi behöver hjälp. Stor hjälp som du segrar den jättelika bråkmakaren. Du måste leta upp dig. Blunder och Sebastian, som bar den puttelilla kungen på sin rygg, simmade hastigt iväg för att leta upp Rick. Och som tur var hittade de honom nästan med detsamma. Men så fort Prick fick syn på det vände han och simmade åt andra hållet, eftersom han trodde att det skulle ge honom en ny utskällning. Kungen berättade hastigt för honom vad som hade hänt. Så följ med oss, unge man. Här har du dig chansen att visa moder där och hjälpa Ariel på samma gång. Prick blev verkligen uppiggad av utmaningen han hade fått av kungen och allihop gav sig iväg till sjunkna skeppet. Utanför skeppet letade den versiga krabban fortfarande efter kungen och Triton pekade på honom och ropade. Där är han, Prick, ge honom vad han kan, han tål. Putte såg hur Prick hastigt närmade sig och han vände sig mot och riktade mot den magiska treudden mot honom. Ha, skrek Putte, här kommer visst en till samma stor mun som behöver tas ner lite. Men Prick var för snabb och simmade och Putte missade honom. Prick fick kvickt tag i en gammal ankare som låg på havsbotten. Och så började han snurra ankarkedjan mot det stora odjuret. Snabbare och snabbare simmade han runt med en förvånande krabba. Tills han virat kedjan flera gånger runt den jättelika kroppen. Ariel hade haft rätt. Prick visste precis hur man skulle handskas med den stora krabban. Sedan gjorde Prick som kungen sa. Han tog upp treudden och riktade mot kungen. Kom nu ihåg vad jag har sagt, Prick, sa kungen. Jag vill bli stor, men inte för stor. Jag vill inte bli lika stor som du. Prick lade detta åt minnet och firade av strålen från treudden. Med detsamma började kungen växa ursprungligen i storlek.
Under tiden hade Ariel lyckats ta sig ur buren och hon skyndade sig iväg att hon såg glädje hur alla stod där och berömde Prick. Prick var fantastiskt mode, inte sant ursmöjtet, sa Sebastian och flinade. Ja, det var verkligen instämde kungen. Så tog kung Triton upp sin magiska treudd och simmade mot den fastkedjade krabban. Och herr bråkstaken har varit om möjligt ännu värsigare och otrevligare än han brukar, morrade kungen. Ariel tyckte synd om den stora busen. Var inte för hån mot honom pappa, bönfall hon. Han kunde inte låta bli vara avundsjuk på oss. Jag tänker inte bestraffa honom, svarade kungen. Men jag måste göra honom liten igen så att ingen fara för sin omgivning. Och så krympte kungen putte tillbaka till någon valstol. Och jag var så glad över Prick kommit tillbaka. Och hon var säker på att hennes pappa aldrig skickade iväg honom igen för en klumpig när de lekte tillsammans. Men kan man tänka sig, trots allt hade den fortsatt att putte var mörsiga och djuret i hela avsnittet. Han, när han slank iväg för att gömma sig i en gammal stövel skrek han, vänta ni bara, jag ska äta allt vad jag orkar så att jag blir stor och stark. Och då ska ni få se.